Välkomna till! Tema 3 Att försörja sig och utvecklas i Sverige. Att vara anställd. Lektion 23. Dagordning. Syftet. Rätten till arbete. Anställningsformer. Provanställning. Lön. Anställningsavtal. Arbetstid. Arbete och barn. Frågor för reflektion. Utvärdera träffen. Avslutning. Syftet Du kommer få läsa om rätten till arbete, rättigheter och skyldigheter som är viktigt att känna till när du blir anställd. Du kommer bland annat få läsa om olika anställningsformer och vilken hjälp du kan få om du blir sjuk och inte kan arbeta. Du kommer också få läsa om arbetsmiljö och rätten att gå med i facket. Den här lektionen handlar om att vara anställd. Som anställd har du både rättigheter och skyldigheter på din arbetsplats och mot din arbetsgivare. Som anställd har du till exempel rätt till lön för det arbete du utför och rätt till semester från ditt arbete. Rätten till arbete Alla har rätt till arbete. Det innebär en rätt att inte uteslutas från arbetslivet, var du kommer ifrån, vilket kön du har eller hur gammal du ska inte påverka dina chanser till arbete. Det finns flera rättigheter kopplade till arbete. Till exempel har du rätt till rättvisa arbetsförhållanden, rätt till lika lön för lika arbete och rätt att gå med i en fackförening. Du har också rätt till vila och fritid från arbetet. Det är också en rättighet för föräldrar att kunna kombinera familjeliv och arbete. Barn har rätt att skyddas från att utföra arbete som är skadligt eller hindrar barnets utveckling och skolgång. Anställningsformer det finns två olika former av anställningar. Tillsvidareanställning. Tidsbegränsad anställning. Tillsvidareanställning kallas också ibland för fast anställning. Anställningen gäller tillsvidare. Det betyder att den inte har något slutdatum. Tidsbegränsad anställning är anställning under en begränsad tid. Vikariat. Om du blir anställd som vikarie arbetar du istället för någon annan, till exempel någon som är föräldraledig. Provanställning När du får en tillsvidareanställning är det vanligt att anställningen börjar med en provanställning. En provanställning är ett sätt för arbetsgivaren att testa dig som anställd. Tanken är att provanställningen sedan ska bli en tillsvidareanställning. En provanställning får inte vara längre än sex månader, men den kan också avslutas tidigare. Lön En fast lön som betalas ut vid ett tillfälle varje månad kallas månadslön. Om du får timlön får du ett visst belopp för varje timma du arbetar. Anställningsavtal när du får ett arbete ska du skriva under ett anställningsavtal eller ett anställningskontrakt. I anställningsavtalet eller anställningskontraktet ska det stå ditt namn och personnummer, dina arbetsuppgifter och titel, arbetsgivarens namn och arbetsplats, datum när anställningen börjar, vilken anställningsform du har, uppsägningstid, alltså tiden från den dag då du får veta att du måste sluta eller säger upp dig, och fram till den dag då arbetet slutar. Lön som du får före skatt, hur mycket betald semester du har rätt till. Arbetstid. Den vanliga arbetstiden får enligt lag vara högst 40 timmar i veckan på en och samma arbetsplats. Arbetar du 40 timmar dagtid så är det ett heltidsarbete. Arbetar du på andra tider, till exempel på natten, så kan ett heltidsarbete vara mindre än 40 timmar. När en person som är heltidsanställd arbetar mer än sin vanliga arbetstid kallas det övertid. Du har rätt till extra ersättning om du arbetar övertid. Om du har en funktionsnedsättning, är sjuk eller skadad. Om du har en nedsatt funktionsförmåga som påverkar dig fysiskt eller psykiskt kallas det för att ha en funktionsnedsättning. Det kan betyda att du behöver hjälpmedel eller stöd för att klara av vardagen eller för att arbeta. Personer som har en nedsatt arbetsförmåga kan få hjälp med anpassning av arbetsplatsen, arbetsuppgifterna eller arbetsmiljön. Att anpassa innebär att ändra något på arbetsplatsen eller i arbetsuppgifterna så att du har lika förutsättningar att delta i aktiviteter eller arbeta som alla andra. Om du blir sjuk när du arbetar Om du är anställd och blir sjuk ska du berätta det för din arbetsgivare den första arbetsdagen du är sjuk. Arbetsgivaren betalar sjuklön de första 14 dagarna. Sjuklönen är 80% av din ordinarie lön. Din arbetsgivare gör ett avdrag från sjuklönen som kallas karensavdrag. Om du är sjuk och borta från ditt arbete mer än sju dagar måste du ha intyg på att du är sjuk från en läkare om du ska få fortsatt sjuklön. Det kallas läkarintyg. Om du är sjuk längre än 14 dagar kan du få ersättning från Försäkringskassan. Det kallas sjukpenning. När du ansöker om sjukpenning ska du lämna ett läkarintyg som visar varför du inte kan arbeta. Det är vanligt att läkaren skickar ditt läkarintyg elektroniskt till Försäkringskassan efter ditt läkarbesök. Fråga din läkare om hur det går till. Ibland kan du orka arbeta några timmar om dagen, även om du är sjuk. Du kan få sjukpenning på 25%, 50%, 75% eller 100% beroende på om du kan arbeta delar av tiden. Arbete och barn Du som har små barn kan vara hemma från arbetet. Du har rätt att vara helt ledig från ditt arbete tills ditt barn är 18 månader gammalt. När du sedan arbetar kan barnet gå på förskola eller vara hos en dagbarnvårdare. En dagbarnvårdare tar hand om barn i sitt eget hem. Du kan få pengar från Försäkringskassan under tiden du är hemma med ditt barn. Det kallas föräldrapenning. Om ditt barn är sjukt. Vård av barn är när du stannar hemma från ditt arbete eller avstår från a-kassa för att ta hand om ett sjukt barn. Du kan få ersättning för ungefär 80% av den inkomst du skulle ha fått om du inte stannade hemma. Ersättningen kallas tillfällig föräldrapenning. Du kan ta ut högst 120 dagar per år. Arbeta mindre när du har barn. Som småbarnsförälder har du rätt att arbeta mindre för att få mer tid med ditt barn. Du har rätt till kortare arbetstid med upp till 25% av normal arbetstid tills ditt barn är åtta år eller har avslutat sitt första skolor. På vissa arbetsplatser kan kollektivavtalet ge dig rätt till deltid fram till barnets 12 -årsdag. Rast, vila och ledighet. Du har rätt till pauser och raster under arbetstiden. Du har också rätt att vila mellan arbetsdagarna. Du får inte arbeta mer än fem timmar i följd utan rast. Du har också rätt till minst 11 timmars sammanhängande vila varje dygn. Varje vecka har du också rätt till minst 36 timmars sammanhängande ledighet. Allt detta står i arbetstidslagen. Semesterlagen Enligt semesterlagen har du rätt till minst 25 semesterdagar per år Oavsett vilken anställningsform du har eller om du jobbar heltid eller deltid. Det gäller dock inte dig som är visstidsanställd med timlön. Du som är visstidsanställd med timlön får istället ett tillägg med 12% på din bruttolön. Detta kallas semesterersättning. Frågor för reflektion. Hur fungerar lön och förmåner? Vad förväntas av mig i min arbetsroll? Finns det möjligheter till karriärutveckling och utbildning? Vilka rättigheter har jag vid anställningens slut? Utvärdera träffen. Ni kan under de sista 15 minuterna utvärdera och uttrycka era tankar om den här träffen. Ni kan till exempel svara på följande frågor. Fick du veta något nytt idag som du inte visste innan? Vad tyckte du var bra idag? Vad vill du veta mer om kopplat till samhällsorienteringen? Tack för mig och för er medverkan i gruppen. Vi ses i nästa lektion.